Hello guys, so this is my first video in English, and every video from right now is gonna be in English, so that is pretty awesome I think. Blah. Nej herregud, jag kommer inte alls att börja prata engelska. Förlåt. April, april, din dumma sill, jag kan lura dig vart jag vill. Nej, jag kommer fortsätta på svenska precis som jag gör nu. Det är bara att ta det lugnt. Hallå. Som ni ser så har jag klippt mig. Och jag tänkte på en sak. Ja, det är inte ofta jag gör det. Nej, det är inte. Så jag tänkte på en sak. Och vad tänkte jag på? Jo. När man har klippt sig, eller när någon annan har klippt sig. Och så kommer man till skolan och så kommer man där och liksom, men har du klippt dig? Och då får man det här som svar. Nej, det var frisören. Och jag förstår väl att du inte sitter och klipper dig själv. Jag menar, det skulle varit ganska konstigt, eller hur? Frisören kanske gör det. Sitter de och klipper sig själv? I don't know. Men i alla fall, så kan jag ändå inte svara, för det är ju farmor som klipper mig. Men jag tycker det blir bra, tycker jag. Nu blev det lite stelt här, för jag har ingenting att prata om, men that's how I roll. Vi kan sjunga lite. April, april, din dumma sill, jag kan väl lura dig vart jag ville. Ja, det kunde jag. För att du klickade in på den här videon, och det hade du kanske inte gjort om det inte var för titeln på videon. Klickade alltså in på denna videon. Varför gjorde du det? Kanske trodde du att jag skulle börja vlogga på engelska. Men det ska jag inte. Nej men mina vänner, hur går det? Jag hoppas att allt är bra. Så bara för att det var lite cool så här, lite bro, så ska jag köra brofist. Så ha det gött, hejdå. No.